Hallå? Hallå? Dina bilder, om du klarar mig. Vilka bilder? Du lämnade en filmrulle här för en timme sedan. Nej, det var inte jag. Det är väldigt lik dig. Det är klart, på den här bilden har du ju fårdräkt på dig. Det har du ju inte nu. Och på den här bilden har du inga kläder alls. Det här verkar väldigt obekvämt. Killar, julkort 98. Kan inte vi få behålla en? Ja.